Det var en gång en stillsam liten by. I den stillsamma lilla byn fanns ett litet bageri. Där arbetade tre stycken konditorer. Den första konditorn var tjock och bullrig och gillade mest vispad grädde och marsipan. Hallå ja! Den andra konditorn var lite mer slimmad och älskade strössel. Allra bäst silverströssel som man kan ha på de där bakelserna. Och sist så fanns det en nybörjarkonditor som var så liten så den inte visste... Du, ursäkta, hur var det nu med grädde? Mjölk. Getmjölk. Och mjölk. Komjölk. Komjölk! Tack. Varje morgon så brukade mellankonditorn förbereda dagens arbete och gjorde det med hjälp av en liten sång. Kycklingbakelse. Och hönan började tänka på sin ungdoms glada dagar och fick en drömmande. Det var en liten kyckling och sprang runt på gården och lekte med andra kycklingar med hans risigt var. Klara, både grov och finmotorisk. Och nybörjarkonditorn var så glad. Wow, vad? En visp. Wow. En visp. Har ni sådana vispar på hemkunskapen på Mellanhetsskolan? Jättebra, det kan vispa. Och jättebra visp. När den stora konditorn kom fram till en gräddskål och fick säga, vad är detta? Vad är det som jävlar i min grädde?
som är tina aldrig av. Va? Och så går mellankondit. Nej. Åh nej. Nej, det är någon som har pikat i mitt silverspröse. Det är fullt, nej, nej. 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 Och så kom den lilla konditorn och var då sugen på och började baka. Wow, finns det något recept där man behöver visp? Och bläddrade sig fram och fick syn på alla påskrecepten. Okej. Först ska man hälla upp i skålen. Så hälla lite till. Och sen ska man vispa. Lillbarkonditorn hade glömt lite om man vispade så tog upp sin telefon och ringde till den snälla medborgaren. Konditorn ringde till medborgaren. Fring, fring. Hallå? Hej, du, det är den nya konditorn. Hur var det nu man gjorde när man vispade? Man gav korken. Ta korken? Vänd upp och ner på vispen. I bland ingredienserna eller i munnen? Okej, okay. Tack så mycket för hjälp, snälla medborgare. Klick. Wow, du är snäll. Och så skulle den lilla konditorn provsmaka smeten. Mina damer och herrar, där är Kristian Kristiansson som ringer sig på